Hallå, det är Pierre här igen. Nu ska jag och Jakob här köra online. Eller vi ska köra ihop på Pokémon Stadium. Förra gången körde jag helt ensam. Vi kör mot varandra. Ja, vi kommer köra mot varandra nu. Och sen kommer vi kanske köra en match mot datorn han och jag ihop. Men vi börjar med den här matchen då han och jag möter varandra. Och vad ska jag säga till dig, Pierre? Sådär! Ja, han är lite bakom flötet idag som ni märker. Och då så måste jag bara ställa tillbaka kameran som det skulle vara. Ledsen för uppehållet, så du kan inte hålla på sådär, Jakob, för det är inte bra för filmen. Och så får du nog stå, jävla skit. Jävla skitmobil. Så. Så. I alla fall så ska vi köra nu då. Så ni får hänga med. Och Jakob slutar, för det här vill jag inte ha på min kanal. Jag ska börja med att använda den och den. Och sen så ska jag även använda... Jag försöker ofta använda de jag aldrig har använt. Men typ alla här har jag använt. Så det är lite svårt att göra det. Men jag ska försöka ta de jag aldrig har använt förut. Och sen den sista blir Magneton. Och nu är det dags för Jakob. Nej, vänta, Jakob, tillbaka. Den sista ändrar jag mig på. Och det tar Magneton. Det är nog den som var under Magneton nämligen. För den är mycket bättre. Och nu är jag säker på att jag spårar förbi Magneton. Ja, det gör jag. Jaha, nej, det vill jag inte ha. Så då blir den blå. Då kör vi. Nu är det dags för Jakob att välja. Sådär. Sådär var högre upp. Men det var de inte. Jo. Nej, Sådär kan ni ha den här. Jag såg Sådär uppe. Ja, någonstans uppe, men jag ska inte ha Sådär. Men jag tänkte mig för på Stadio och Stadio. Sen så ska jag ta den och den. Men min sista Pokémon blir en liten middag. Han har verkar jag ha tagit då. Och då ska jag nog ta nästan min favorit. Jo, den här är min favorit. Så nu har jag tagit mina. Nu ska vi förbereda oss för vår Pokémon-stadion. Jag kommer klå dig, Pierre. Säg du, ja. Jag har vatten och dina, de flesta av dina är jord eller sten. Och flesta av mina är också blixt. Storm. Jag är redan färdigt en björ. Typ för att jag tog Storm först och sen vänta Storm. Och alla, ingen av Pokémon-striderna är schyssta, så han ljuger typ alltid. Så jag litar aldrig på honom i någon video. Men den första gången jag tar jag sanning, nu tänker jag man använda, om man tänker efter via eldattacker, så ska man alltid ta vatten. Ja, och det är bra då att jag gjorde den där som kommer fortsätta ända tills din dör. För Goldrack är ju alltid olydig, vet du. Ja, jag vet det. Nu åker jag då. Och du, Jakob, jag vet att du inte råka, så då får du ta tillbaka nu. Oj. Måste ta tillbaka. Jag vet. Och det här är väldigt spännande. Ja. Det var ganska bra, men inte så bra för mig. Om Pierre fortsatte en bra attackerna tills de är slut, så blir jag galen på dem.
Men om man har det här spelet och kör så fortsätter, ska man bara skälla ut den. Ja. Och skrika på den, så högt bara. Såhär bara, ah! Bra YouTube-fans, ha koll på bilden om ni vill. Annars kan ni bästa vara här nu. Så att. Men, trevlig dag annars. Ni får fortsätta kolla om ni vill. Nu är det jättegrymt här, för nu hoppar vi in. Oh shit, vad bra! Oh yeah yeah, oh yeah yeah yeah, du. Jag äger, fatta mycket det. Äger, fatta mycket bad you där. För nu ska jag ta ut stagen nämligen. Ja, men då tar jag också ut den Pokémon du väljer. Mm, men du vet inte vilken det är. Fram och mat! Insekt är dålig del! Eller flygande typer! Flygande typ! Insekt med! Så du kommer inte klara det. Men ingen el, tack. Jo, det ska bli eligt! Och det klarar inte du av. För att det där är det, men jag kommer ta Starmie nu. Om ni undrar faktiskt varför ni känner igen dem där, så är det faktiskt att Misty i... Pokémon säsongerna 1, 2, 3 är Misty med i, och då, Misty har jättegrymma Pokémon som är jättekola. Och om ni undrar varför den där kom fram, så råkar jag ta fel. Utan att ta fram skärmen. Så ni går inte ta fram skärmen, så gills inte bytet till körgörarna. Exakt. Nu blir min fjäril sugen av min dammare. Poäng. Blixtan hackar jag sådär. Och den var inte så effektiv. What the? Jaha, om den inte var så effektiv så får du köka på vatten. Så säkert inte heller så effektiv. Jag var inte heller effektiv. Men som tur är så tror jag att väl Starmys kristall skyddar lite grann. Mot vad då? Där du sköt. Vad tror du? Vet inte. Kanske lite. Elattack sköt han nu. Då är jag ute. Men nästa jag tar kommer ta ut honom på första draget. Välkommen ut, Flygneon! Är det inte den här Slapok eller något sånt? Vad är typ? Slapok. Om du skulle köra om ni inte har sett den här ett avsnitt, så blir du Slapok bryten av en sån här snäck Pokémon så att de utvecklas. T-shirt. Ja. Men ni som kollar kanske inte följer Pokémon-serien, och det kan ni fatta, så ni behöver inte vara ledsna för att ni inte gör det. Men ja, skit i det ändå. En gång träffade jag någon, den var mycket effektiv. Lika effektiv som din mamma. Det verkar som att du förvirrar dig själv. Rör din attack nu. För du kanske får en smäll av dig själv. Och säg mig till dig, Maja. Då träffar inte, och det var bra, för nu ska jag få. Men det är ju vatten typ. Ja, men det tar ändå ut dig, för du är elektrisk också. Ja, det vet jag. Och där var det ute.
Nu är det dags för honom att ta in. Zaydek valde han inte ens, så ni behöver inte lyssna på honom när han säger så. Jag brukar säga så när jag ser istället svära. Och på tal, det där spelet som du pratade om, Pierre. Ja. Då tänker jag om faktiskt så här skjutarspel. Ni Skyrim och ni tycker kolla på Skyrim, tycker jag faktiskt att det är ganska coolt. Skyrim borde ni inte kolla på, ni borde kolla på mina inspelade videos, skit jag San Andreas, det är skitgrymt. Okej, ni kan få välja mellan Skyrim eller det där som han sa. Men alltså liksom så, men ni behöver inte hålla på och prata, kolla så mycket på Skyrim och det, för att lyssna inte så mycket på Jakob, för det är nämligen min kanal. Och Jakob har en egen, men han får inte använda den längre, så att Jakob... Hallå, jag får inte använda den, jag har inte ens lagt ut några klipp. Men Jakob vet inte riktigt hur man använder en YouTube-kanal, tror jag. Men i alla fall, så men det kan vi skita i just nu. För nu skjuter han iväg en blixt på mig och den var mycket effektiv. Fast det var lite mindre, så nu tar jag vatten och du är sten. Ja. Kangaska! Om inte, ska jag ta Kangaska. Och det gjorde den för att din sten och den tål inte någon vattenattack alls. Jag tar då Kangaska. Kangaska eller mamma Pokémon. Som kan olika attacker. Oftast tappar den sin ungen i via attackerna. Så den brukar tappa ungen ganska ofta när den attackerar, så det är inte så bra då att man är mamma liksom när man använder attacker. Och eftersom man kan ganska en jordtyp och lite stentyp, så kommer den här vattenattacken göra gott för den. Den är också vattentyp lite grann. Så jag kan också ta ner dig, Pierre. Men med en vattentyp, för jag visste att du inte tog blix nu. Vad gjorde du? Men för med en vattenattack till så du blir i alla fall. Men vad händer om jag tar ner? Sen kommer jag att ta ner dig. Ja, visserligen, men ja, jag tog ner två för dig. Då. Sluta peta på mig, tack. Och då dör även bebisen, vilket tragiskt slut. Ja, om... Jag har bara två kvar och jag har tre Pokémon kvar. Om ni testar någon gång att peta på Pierre Kjegar när han blir rasande. Jag testar det. Vad gör du nu? Jag är vattentyp, du är eldtyp. Det jag tyckte är fint. Jag tänkte ta en liten älvbörn. Det fungerar ändå väl. Det är som att jag fick börja. Jag tror att det räknas som fysisk. Ja, det kanske den faktiskt gör. Tur är så har jag en helt Pokémon till. En vattenpokémon med det. Ja, och då ska jag skjuta jävlar med pistol! Det är Turok. Välkommen ut. Turok? Den heter egentligen Blastoise på svenska. Jaha, den är något. Då tar jag en giss. Eller skadet, jag vet inte riktigt vad det är för. Det är giftattack. Nej, det är så att jag förvirrar Pierre. Så att slår sig själv. Varför slår du själv? Jag tar en hydropump så kommer den ändå. Va? Så hydropumpen förvirras.